Idag presenterar Teknikföretagen sin konjunkturbarometer för årets första kvartal. Rubriken vi satt är dämpad inledning, inget lyft i konjunkturen. Om vi tittar på ordersidan så ser vi att orderingången fortsätter öka, men den ökar inte alls i den goda takt som vi såg under fjärde kvartalet. Då hade vi också rubriken att året slutade bättre än det började. Så att tillväxt den fortsätter, men det går i lite långsammare takt nu under första kvartalet. Där kan vi också se på företagets beskrivning av hur de utnyttjar sina resurser. Det är bara 34% av företagen som säger att de kör för fullt. Ett kvartal tidigare var det 33, och det här är ju siffror som vi brukar ha riktigt i botten på tidigare lågkonjunkturer. Så det är inget lyft i konjunkturen. När vi tittar på hur företagen svarar att de efterfrågar arbetskraft, så kan vi se att det fortfarande är ett mycket låga bristtal när det gäller yrkesarbetare. Det är bara 11% av bolagen som anser att de har brist. Och när det gäller tekniker och ingenjörer så är det fortfarande under 20%. Om vi ska se den här bilden lite i perspektivet av de positiva siffror som kom från centralbyrån när det gäller produktion och order i januari, så vill jag då nämna att när det gäller ordersidan så har vi sett att Volvo har bokat in en order på hela 18 000 XC90. Och det här är ett riktigt lyft, och det här lyftet syns också i orderingången på bil- och transportmedelsindustrin. Men här kommer produktionen att ligga lite längre fram i tiden. Vi hade också när det gäller teknikindustri en positiv beskrivning av produktionsutvecklingen på maskinindustrin. Och det var ganska rimligt sett till fjärde kvartalet, där vi hade en bra orderingång. Det såg vi också i den tidigare barometern. Men tittar vi på barometern för maskinindustrin nu första kvartalet, så ser vi att den här ordertillväxten har inte fortsatt, utan det är plus minus noll. Så att året börjar lite dämpat, och det är ingen riktig fart i konjunkturen.